Branes Erik Olof Johansson, född i Torgås 5 januari 1920. Flyghistoriska föreningen. Och dem, och då var en som är Broberg för Göteborg som skulle berätta om en som hade en Stinson som han flög med i Örebro på Gustavsviksfältet, ja. Och då hade han hade ringt mig och sagt du måste komma på mötet när jag kommer dit. Och då hade en stol längst fram i skusseta och så var en till bredvid mig. Och då begynte han med det och sa ja det är ganska intressant det så. Här sitter det två herrar behöver vara han sa. Den ena lite Olle Branes, han byggde upp en kubb 1948. Och han som sitter bredvid honom, han heter Hagenfält och bor i Viken i Helsingborg. Och han har varit delägare i den där. Ja men den är ju borta så, nej. Och så jag tror jag tog det få genom datum, fick ju fram papper. Då är det 12:e ägaren som var nu och då är ni i Polen. Om Per och så hans kompis, han som var med på bilden då, han är tandläkare i Örebro. Den där ska vi ha tillbaka, så han mejl på mejl till Polen. Vet de inte får köpa den. Va? Ja, det är fint.